Grönmögelostar, vad dricker man för vin till det? Grönmögelostar är gjord på kossemjölk då. Och sen har de ju den här karaktäristiska gröna möglet som finns i osten då. Och det går ju inte att undgå att se när man går och tittar i ostdisken. Mögelsvamparna, de kan ge en viss umami-smak. Så det kan vara lite tricky att kombinera med ett rött vin. Men jag säger inte att man inte får dricka rött vin till en grönmögelost. Men i min värld så är det den lättaste kombinationen när det gäller ost och vin. För jag tycker att man ska prova ett sött vin till en grönmögelost. Grönmögelosten har ganska mycket sälta, oavsett om den är väldigt krämig och mjuk eller om den är lite hårdare, så man måste nästan skiva den. Men det är sån här sältan som finns i den här osten ihop med ett sötare vin. Då kan man nästan drömma sig bort. Lite tips på viner då till en grön mögelost. Ett vitt vin ifrån Sauternes i Bordeaux i Frankrike. Jättegott. Vit och röd Recioto. Recioto som vi hittar då i Italien. Både vit och röd går jättebra ihop med de här ostarna. Har ett vitt vin här ifrån Sicilien som är gjort på en del torkade druvor som jättegott ihop med en Sanctagur. Om man nu inte tycker att söta viner är det är ingenting för mig, jag är inte så förtjust i söta viner, prova gärna då ett halvtort vitt vin istället, bara för att prova kombinationen. Det finns ju fler söta viner också som jag varmt kan rekommendera, till exempel ett rött portvin, eller ett vitt portvin, eller ett vin ifrån Languedoc, ifrån Banyuls, som heter Banyuls. De här vinerna är gjorda på en druva som heter Grenache och är då lite sötare. Vad gott! Så, grönmögelost och vin, det är inte lika knepigt som kanske med någon annan ost då, då. Så var inte rädd för att prova det här söta vinet till grönmögelost. Jag lovar att det kommer att smaka jättegott.